er. Idag så tänkte jag visa skillnaden mellan olika typer av hästar. Ni vet kallblod, varmblod och fullblod. Som ni ser så har jag samlat upp den här videon ganska mycket. Det är för att det finns en sån här video där jag visar hur man ritar ett hästhuvud. Men här tänkte jag visa på skillnaden mellan. Så därför tänkte jag att det är roligare om det går lite snabbare så att ni snabbt får se skillnaderna. Här har jag börjat i mitten då med det som ska bli ett varmblod. Eller ett halvblod också. Det är en rak nosrygg på hästen. I övrigt så är det liksom samma linjer som följer. Jag fyller i ögat där i mitten och den här ringen som är ritad. Det kommer bli att det är ett litet blänk där. Det är inte att den har en pupill, men det kan man rita också om man vill det. Så skissar jag upp mina linjer väldigt mycket. Jag använder många tunna, snabba streck. Det är för att jag känner mig fram lite grann. För vad som blir rätt och så. Ritar luggen här. Den är inte så himla kraftig. Halsen är inte superkraftig heller. Den är... Sara har ju en väldigt, väldigt kraftig hals för de ska orka med och dra och springa och sådär. Där är vi lite klara med den. Kanske är lite skräp och sådär som ska suddas bort. Och så fyller jag i. Det blir ju spännande successivt. Nu tänkte jag börja med ett kallblod istället. Och som ni ser så är det liksom samma början. Det jag gör annorlunda på den här hästen det är att nosryggen buktar ut. I övrigt så sitter ögat på samma ställe, det har samma storlek, men det kommer se ut som att det är lite mindre eftersom det är så mycket detaljer liksom runt om själva ögat. Att liksom nosryggen buktar utåt och den har en ganska kraftig hals, lite kraftigare än varmblodet. Den ska orka med att dra väldigt mycket, arbetshästar är gjorda för att dra vagnar och andra arbetsredskap och sådär. Det är ju som en traktor liksom. Där. Och som ni ser så ritar jag ett streck där i mitten på halsen. Det är en muskel som går längs med hästens hals som är jättekraftig. Och det härliga med kallblod är att de har så kraftig man. Så det ritar jag in. Det är superkul att rita in just att de har så kraftig man och lugg som böljar. Liksom. Fast den är ganska tung ändå så den måste ligga ner ganska mycket. Där, det kan man hålla på med ganska länge. Där så fyller jag i manen här på varmblodet också. Bara för att ni ska se skillnaden lite grann. Att kallblodet har supertjock och varmblodet har lite tunnare. Så. Då sätter vi igång med den sista. Och det är ett fullblod då. Och jag börjar likadant. Jag skissar upp liksom linjerna vart allting ska sitta. Ganache och näsrygg och ögat och sådär. Men sen när jag har fyllt i ögat. Då höjer jag upp pannan lite. Och sen så gör jag en böjd nosrygg. Så att det blir liksom en skidbacke. Det är lite som man ser skillnaden på kall, varm och fullblod. Att de har en väldigt så... att nosryggen buktar inåt. Men det är väl lätt att man gör den för smal. Så att nosen nästan liksom går av. Sådär. Så att då får man vara lite försiktig. Så jag höjer upp pannan lite grann. Och sen så går jag inåt istället. Annars kanske ni inte får plats. Plats med ögon och vad det nu ska ha i ansiktet. En annan viktig skillnad är att de har en ganska tunn hals jämfört med speciellt kallblodet då, men även jämfört med varmblodet. De har också ganska lång lugg ofta och man. Men de har lite flygigare man för de har lite tunnare hårrem än vad kallblodet har. Så det är lite grann som en My Little Pony att det liksom flyger hår åt alla möjliga håll och kanter. Och sådär. Ögat kommer se lite större ut på ett fullblod men det är bara för att allting annat runt omkring är liksom så litet. Där ritar vi i. Där. Så. Och det där halssträcket där också. Den stora muskeln där. Får vara med också. Som ni ser, det är, man ritar dem på ungefär samma sätt. Men det är nosryggen mest och manen som är skillnad. Signerar vi här. Och så kan man färglägga. Så här gjorde jag. Ni får jättegärna visa hur ni har färglagt. Så var det jättekul att se. Hur det går för er och så får ni jättegärna prenumerera på min kanal. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Ha det fint, hej!